dags för lite sommarvinnare. Vi börjar i Sveg där man ska få ut och resa. Nu har jag fått lite hjälp, för vi ska in och överraska Per-Olof. Men hej Per-Olof! Hej! Hur är läget? Åh, tack bra. Nu blev det ännu bättre, eller hur? Ja, det förmodar jag. Jaha, du! Du, jag ska hänga på dig en krans här, förstår du. Den där kransen innebär ju att man ska få ut och resa. Ja. Finns det något speciellt ställe som du verkligen skulle vilja åka? Ja, det är ju i Italien. Alltså, varför det? Kolla på fotboll. Ja, är du en riktig fotbollskille? Ja. Mm. Då ska vi ta och se hur mycket du har vunnit. Varsågod. 90 910 kronor! Grattis, hörru! Tackar! Du har vunnit drygt 180 000 att resa för. Ja, det tar man sig en bit på. Det gör du! Hörru du, på tal om fotboll, jag tänkte att du kanske kunde hjälpa mig med en liten grej. Ja, Per-Olof, då passar du till Jesper så han kan fortsätta med sin miljonelva. Det var allt från Sveg. Hej då! Vinnaren jag ska besöka nu heter Gunnar. Hoppas han blir glad av att träffa mig. Nej, men snälla, hallå där. Snälla. Är det Gunnar här eller? Känner du inte igen mig? Jag gör ju inte det. Jag är pressfotograf. Jag har gjort 7 fotbolls-VM. 7 fotbolls-VM? Ja. 94 också då? Jajamän, så. Men gud. Hej. Hej, är det Hanna? Ja. Jag kommer från Postkodlotteriet. Ja, jag är helt chockad. Ja. Fotbollsintresset, finns det något sånt här i familjen? Det är stort. Det är stort? Ja. Ska jag dra? Är du redo? Vågar du nu då? Pallar du nu då? Ja, jag pallar. Det är en väldans massa nollor. Nej, jag svimmar. Och inte nog med det. Du är uttagen i min miljonelva. Så du får den här tröjan på med den direkt nu. Kan jag ha på mig den på krogen? Ja. Gud vad jag väntar. Du har det, här är Annette. Är ni andra redo här för att titta? Oj. Oj. Vi kan köpa hus, gubben! Vi kan köpa hus! Där ja, och så andra, vänstra. Ja då, sista! Där är gjuten mittback. Jag trodde ju inte i min enfall att jag skulle få denna. Så du får en sån här stilig guldtröja också. Annette får spela högerback i miljonelvan. Ja, det känns bra. Helt underbart. Får vi se vilken position du vill ha i mitt lag? Ja, jag spelar mest som forward när jag mest spelar. Mest forward? Ja. Ah. Juhu, nu kommer den igen. Ah. Bra! Jag har varit med om något helt overkligt. Det är som en dröm. Snyggt jobbat Jesper, och vilken fotbollsfest det är i sommar. Men hörni, från fotbollsfeber till guldfeber. För nu är i alla fall jag redo att dela ut lite vinster. Eller vad säger ni, Tollarp? Då hörni, gott folk, då skulle jag vilja se uppe på scenen Arne Nilsson. Åh, oh, hallå ja. Tjena! Kul att se dig. Yes, välkommen hit. Vad tänker du att du ska göra om du nu vinner lite pengar? Ja, det mesta går till min dotter. Det är så? Ja. Ja. Ja, han brukar vara jämlig. Arne, varsågod och dra. 40 000 spänn! 40 000 till! Ah, sådär ja! Du hade 7 lotter. Då landar vi ju på 280 000 spänn. Är det någonting som är lite så här öronmärkt? Tänkte köpa en motorcykel. Är du MC-killen? Ja, ja. Det var ju synd. Du har nämligen vunnit en ny Volvo V90 värd 396 400 spänn. Grattis! Ja, känslan är omtumlande. Man kan inte riktigt fatta den. Men... Nej, man förstår inte riktigt. Ja, hörni. Postkodlotteriet tar ju aldrig semester. Det finns vinster varje dag i veckan. Kolla, här är några. Och vill du också ha chans att vinna? Ja, men då surfar du helt enkelt in på vår sajt så får du veta mer om alla våra vinster. Och nu, hörni, skulle jag vilja välkomna upp på scenen nästa vinnare. Och det är Åsa Karlsson. Hej! Hej! Välkommen! Tack så mycket! Kul att se dig. Du bor ju då i det vinnande postnumret och då vinner man 1000 spänn per lott. Grattis till 4000 spänn! Tack så mycket! Nu ska vi se hur mycket det står på det här kuvertet då. Ja. Varsågod och dra. Tack så mycket! Nu vart det 1 miljon, Åsa. Vem delar du pengarna med? Ja, min man. Han har spelat sina kort rätt alltså. Ja, kanske. Det vet man inte. Nej. Det känns helt ofattbart. Sådär ja, det var allt ifrån Tollarp för den här gången. Men ja, jag tänker att jag fortsätter att dela ut lite vinster.